tror jag inte passar. Det är ju ingen, om du tittar på dem så är det ingen som ser ut och tycker att det är kul att spela fotboll. Det är det jag menar, att de inte har någon positiv. Jag tror jag har hänt lite med Lotta sen hon har varit mamma. Så jag är mycket ledare.